Well, since my baby left me, I found a new place to dwell. It's down to the end of the road. Text number one. Blue shoes. Oh God. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue without you. Decorations are red. Välkomna till dagens möte då. Och jag hoppas alla är här, ska kolla uppläckningen här. Kent är här, Ulf. Ja. Jag går rakt på den här kärnfrågan. Jag skulle vilja anmäla en övrig fråga. Ja, men vi tar den på en gång. Ja, jag redan nu faktiskt. Okej. Okay. På förra mötet, då påstods det att det skulle vara rak hi-hat på solet på Little Mama. Och jag är av den åsikten att det ska vara swing på riden. På solodelen. Ja, så att jag skulle vilja ha en votering kring det. Ja. Vilka är för en swing på riden på solet? Ja. Ja. Okej, kan vi anta det då? Ja, vi antar det. Klubbar det så. Underbart. Jag vill bara tillägga att det var någon spelning i Vendel där som tydligen inte blev så. Men den senaste föreställningen, då var det faktiskt... Det här är ju för dåligt. Det här är så dåligt. Det är ingen bra, ingen idé, ingen tema. Inget tema. Så, där kom det. Ödsliga åkrar vakar över bondens näver. Ej tidens fara, utav ångest är du rädd. Släpp ut mig! Släpp ut mig! Nej! Släpp ut mig! Nej! Hundra, nu kommer jag! Högt i tak. Ja, här är du! Nej! Ja, Stefan. Nej, Stefan! Det var Uffe kvar. Du kommer alltid hitta Uffe. Här!
Det är ju Elvis i Parksnäckan för 19 år på raken. Och i år blir det lite speciellt. Extra allt, extra stort. Det är jag och mitt fantastiska band. Och det är Uppsala storband med solisterna Ako och mig. Och vi ska hylla Elvis. Och för första gången i Elvis i Parksnäckans historia så tänker jag faktiskt styla mig. Och det har visat sig att de här grabbarna, de kan det här. Så nu kör vi. Åh, fint. 1, 2, 3, 4. Bom, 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 bom. You know I can't be found sitting home all alone. If you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel. Ooh. To a heart that's true. Bom, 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 bom. Det gäller att kolla på alla låtar. Ny låtordning, virvar. Men det är ju bara musik på det. Så det läser sig. I lugn på det. Du är duktig kille. Ja. Kämpa någon gång med det. Vänta, vänta. Du! Och när jag säger shuffle, då är det shuffle! Skynd där nu för skjutsingen. Ska det vara så här varje gång? Har ni biljetter? Mitt plektrum! Nej, ja, helvete. Alltid så här. 2 minuter kvar, vi måste jobba igen. Helvete, vad är mitt plektrum? Du får ta med en krona. Fan. Alltid så här. Ta lampan. Har du kollat den där väskan? Här är ingen mindre. Du får köra på här. Ja, bra. Jag in the box. Men gå härifrån, jag vill vara fred. Men. Mirror, mirror on the wall, who's the beautiful as spices of the moon. Säg inte till någon att jag... Fan, berätta ju fan, hur gjorde du? Nu tappar vi. Hallå? Hallå? Hej, nu är det dags för kvällens gig och vi måste värma upp Kent ordentligt. Så vi tänkte skjuta lite bollar på honom. Är det trevligt, jävlar? Ja! Ja!